23, 28 eh, för matte 2b och matte 2b c vux och matte 2a står här. Eh, 2428, ska flytta där också nu att ni har sett den. Eh, beräkna vändpunkten för de här funktionerna då. Jag skulle vilja visa till er en, en äh, graf som jag har gjort äh, i andra uppgift då. Som ni ser här, det finns en vändpunkt någonstans där. Om man går ner så och någon annanstans där Skulle... finns en vändpunkt. Eh, om vi tittar på G-sold då och sen minimum den här gången därför att det är det minsta så ser du att 0,4 och 0,4x och y är 0,04, det var det, det, det vändpunkten som de vill. Och vändpunkten är hela tiden, hittar man symmetrilinje där. Så om jag skriver kanske, om jag skriver här. Eh, förlåt. Exit eh, x, ska det vara. Om jag skriver här nu ta Type, X där. Eh, x är lika med 0,4. 0,4. Och då det där där hittar man eh, symmetrilinjen där. När man har hittat symmetrilinjen så kan du hitta också i värde på den där punkten. Det är den som vi ska göra här. Det är därför jag har visat här. Vi ska hitta först symmetrilinjen och sen räknar vi i. Så om vi börjar Ja då, om vi börjar. Vi ska sätta, sätta in den i kohon, Som som är lika med noll först. Nej, 3x. Förlåt, 3x ska det vara där. 3x plus 6. 12. Okej, okay. är lika med noll därför att det 0 ställe vill jag ha. Eh, så har vi Dela upp den. Så har vi 2x minus 12 lika med 0. Då har jag plus 12 där. Förlåt, där. plus 12. Så har jag 2x är lika med 12. Vi delar med 2. Så har vi x och 1 är lika med... Eh, vad blir det? 6, förlåt. Hjärnan funkar inte kanske som det ska. Lika med noll igen. Så har vi minus 6 där, minus 6 där. så har vi 3x lika med negativ 6 dividerat med 2. Så x av 2, nej dividerat med 3 naturligtvis inte 2. x av 2 är lika med eh, negativ 2. Då har vi de eh, nollställena och mittemellan dem hittar vi symmetrilinje linje som är x. 6 plus negativ 2 dividerat med 2, alltså mitt emellan dem. Så har vi 4 dividerat med 2. Det, det här blir negativ. Så har vi 2. Och det räcker än så länge där. Ska vi gå upp lite bara så att vi kan fortsätta. Då kan jag använda det här x-värdet för att räkna y där har vi punkten Så har jag 2 multiplicerar med 2 minus 12 och sen 3 multiplicerar med 2 plus 6 och multiplicerar ska det vara med 2 plus 6. Så har jag den här blir negativ 8 multiplicerar med 4 minus 12 är negativ 8. Det visar mig vad blir det här? 12 blir. det. Så här har vi 16, 96 negativ 96. Då den punkten, den punkten, den minsta punkten som vi har, vändpunkten är 2 och negativ 96. Så vändpunkten, om ni ser graf på den, den minsta punkten, eller vändpunkten, är 2 och negativ 96. Vi tittar på b. Jag tillbaka, b, till b. b. Vi gör exakt samma. Vi har 5 minus x, jag tror det är enklare med den här just nu. Multiplicerar vi med 2x plus 8 i parentes också, är lika med noll. Delar vi upp den så har vi 5 minus x är lika med noll plus x där plus x så har vi x och v1 lika med 5. Varför plus x är att jag vill inte ha negativ just nu så det, jag vill göra positiv direkt. Den andra är 2x plus 8 är lika med 0 så har jag 8 där minus 8 så har jag 2x är lika med negativ 8 så dividerar jag med 2 allihopa så har jag x 2 är lika med negativ 4. Då min symmetrilinje är mellan dessa, så 5 plus negativ 4 dividerat med 2 så har vi bara en halv. Det här blir negativ, så 5 minus 4 är 1. När man är redo med den så skriver man y är lika med den här nu då, jag ska leta efter i-värde, så 5 minus... Det här är negativ x, så det ska vara maxvärde egentligen, den här vändpunkten. Minus en halv. Gånger... 2 multiplicerar med en halv plus 8. Så har jag... ska bara höja den. här. Så att ni ser det. Den här blir, det om jag förlänger den så förlänger jag med den med 2. Därför har jag har två där och förlänger jag också. Det finns 1 gånger 2 där. Så har jag 10. Minus 1 är 9. Egentligen 4,5 men 9. Och det här multiplicerar med, vad blir den här? 2 blir 1 plus 9. Den här 2 multiplicerar med en halv blir 1 plus 8 är 9. Så har jag 81 halv. 9 gånger 9 är 81 och ett halv. Vad blir det då? 40,5. 40,5 om ni vill skriva det i, i decimaler. Men 81. Så vändpunkten är en halv och 81 halv eller 0,5 och 40,5.